Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av The Hunter. Idag jag är på Hirschfilen och jag jagar med Max. Japp. Yep. Och vi ska köra drev och jag återkommer när det kommer djur. Okej, nu är vi tillbaka. Nu kommer det både rådjur och gris där. Nu ska vi se här. Där. Jag ska springa upp sista åken och köra med det. Åh, fan vad bra jag var. Fick du den? Båda djuren dog på första skottet. Fick du grisen? Ja, första skottet. Jag kommer tillbaka när det kommer mer djur. Grattis.